Så hej, idag ska vi jobba med kod 01 och det handlar om grundläggande kommando. Om jag trycker på det här, rubriken som finns i klassrum, då ser jag att det finns här under ett dokument. Vi behöver det här dokumentet. Så laddar vi ner dokumentet så att senare kan vi kopiera och klistra in uppgifter här. Om jag går till klassrum igen, då behöver jag den här länken. Det är en länk till Microbytes-programmet så här. Och det här nu, och därefter har vi också ett material som finns här under materialet här. Och det handlar om en bok. Där finns uppgifter som vi kommer jobba med. Och då om jag trycker på det här, så trycker jag en gång till. Då får jag det här häftet som jag kan ladda ner. Så jag ser att det inte kommer upp. Men jag kan bara kanske uppdatera om det funkar så. Annars tar jag bort den igen. Och sen uppdatera här. Och ladda ner en gång till. Så. Nu jag går direkt till Microbytes-programmet. Och jag ska jag ska trycka på knappen. Där visas plustecknet. Och skriva kod 01. Nu ska vi jobba med kod 01. I det här kod 01 ska jag gå igenom det här grundläggande kommando. Som ni ser här att det här programmet består av 3 delar. Delen till vänster, det visas ett Microbytes-kort som fungerar som en simulator. Där kan vi också titta på våra koder, hur det fungerar. Sen i mitten här har vi olika delar av koder eller olika delar av instruktioner som är uppdelat i olika områden. Och sen till höger har vi ett fönster som är tomt. I det kan vi skriva koder eller olika program som vi kommer att jobba med. Nu om jag ska börja prata om grundläggande, ser vi här när vi trycker upp på det här grundläggande dyker upp ett antal instruktioner med den här blå färgen. Dessa instruktionerna, de är uppdelade i 2 olika typer. En typ som ser ut så här. Som en fyrkant eller som en rektangel. Men det går rätt här på slutet av det här rektangeln. Samma sak som det här. För alltid och vid start. Den här typen är helt enkelt block. Och de andra som ser ut så här. Det är olika typer av kommando eller instruktioner som vi kan lägga in i de här blocken. Vi ska nu kolla hur fungerar de här blocken vid start. Om jag tar fram det här vid start. Och sen tar jag fram också ett till block som är för alltid. Sen kollar vi vad är skillnad mellan vid start och för alltid. I vid start kan vi skriva en kod eller ett program som bara går en gång i början av koden. Men här, för alltid, när man vill skriva en kod som inte tar slut, som går hela tiden. Men här, för alltid, kan vi skriva en kod som vi kallar för huvudkoden. Och jag ska testa nu några av kommando som finns i det här grundläggande. Till exempel, om vi ska ha det här, vissa siffra. Vissa siffra i vid start. Det betyder, ser ni här nu i det här fönstret till vänster. Vi ser att det visar nollan på displayen.
av det här kortet. Varför? För att vi har gjort här vissa siffror en gång vid start. Om vi ska sudda bort den här siffran efteråt, till exempel om vi tar rensa skärmen. Det betyder att den här nollan kommer att rensas. Det kommer att suddas bort efteråt. Sen nu det försvinner. Men däremot nu, eller innan jag går till för alltid, om jag ska lägga till ett paus. Här, det står här pausa. Det betyder man ska vänta, man ska låta koden pausa lite. Till exempel om vi ska rensa skärmen, sen låta bli skärmen rensad i en halv sekund. Alltså här nu, men jag ska visa nu vad händer om jag tar den här koden som består av 3 olika kommandon. Om jag flyttar den till för alltid. Jag kan göra så här nu. Jag kan kopiera varje instruktion genom att trycka på instruktionen, duplicera, sen flytta den till det här. Så. Nu vad händer? Vad är skillnaden? Nu jag ska kasta den. Jag kan kasta bort den. Nu vad är skillnaden när vi har den in i för alltid eller när vi har den i vid start. Vi ser här nu att nollan blinkar. Det kommer tillbaka hela tiden och det tar aldrig slut. För att koden det här står på för alltid. Men däremot om jag flyttar den här koden som består av 3 instruktioner in i vid start ser vi att nollan visas. Sen skärmen rensas. Sen det blir inget. Nu jag går in igen i grundläggande för att jag ska ta fram andra typer av kommando. Till exempel det här. Vad är det här för någonting? Det här vissa ikon. Det betyder visa en bild som finns här. Det finns ett antal bilder. Vi kan välja vilken bild som helst. Som är redan färdig. Den bilden, om vi ska visa bilden här istället för nollan. Då ser ni här att det finns ett hjärta som visas en gång. Sen suddas bort. Men om vi ska göra den här. Då kommer hjärtat att blinka. Kolla nu. Det blinkar. Hur snabbt blinkar hjärtat kan vi fixa här. Om vi vill ha det snabbare tycker vi lite mindre tid. Så då blir det snabbare och så vidare. Om vi ska nu titta på hur man skriver en text. Vissa sträng. Vissa sträng, det betyder skriv här vissa en text. Och det här står hello, men självklart kan vi ändra på texten. Nu om vi gör så här nu, sen visar hello, det kommer visas hello här. Men också vi kan göra något annat, hej, till exempel på svenska. Så kommer det att visas hej. Men det visas bara en gång. Och sen visar det hjärtat igen som går för alltid. Om vi ska starta om igen här på den här knappen, starta om. Då visar det igen på nytt. För det blir som en start. Och sen går tillbaka till för alltid. Sen det stannar fast här. Men nu jag ska gå igen in i grundläggande. Och jag ska titta på ett annat kommando. Det som är kvar här, pil. Vad menas med pil? Om jag ska ta bort ny text, jag vill visa något annat. Pil. Som pekar på norr. Den pilen kommer att peka på norr. Sen det pekar på norr och sen blir det här hjärtat som blinkar igen. Men om jag ska göra en pil som snurrar. För det här pilen kan jag också byta till andra riktningar. Men jag kan visa det på ett annat program. Om jag ska göra ett program. Där kan jag använda pilen. Och jag vill att pilen ska snurra. En gång ska pikas på norr. Nästa gång kommer jag pika på. Det kan vara nordost om jag vill. Men ni ska hoppa över ett steg. Det blir öst. Sen en gång till. Det ska pika på. Det ska hoppa över
ett steg till. Då går jag till syd. Sen kan jag också göra en till. Då kommer jag hoppa över på slutet till här. Vänta, jag ska flytta här nu. Till väst. Nu har jag 4 riktningar. Nu kommer ni kommer se här på skärmen eller på displayen att pilen snurrar från riktning till annan riktning och så vidare. Nu ska jag kolla om jag har något kvar. Här kan vi också ta sista här. Det här show LEDs. Med show LEDs, det vi kan göra om vi ska använda här show LEDs, kan vi få någon lampa eller någon lysdiod eller vi ser också LED-lampor som finns på displayen att tändas. Till exempel den här lampan, eller kan vi få den att det ska tändas. Kolla här nu. Då det tänds den här lampan. Och lampan sätter på koordinater 0, 0. Det betyder X i norr, Y i norr. Och sen om vi ska tända en annan lampa i mitten. Så ni här, man kan se så här. X lika med 2, självklart. Och sen Y lika med 2. Och det här koordinaten till den här lampan. Och från det här showlet kan jag tända vilken lampa som helst. Så det är allt för idag. Och det som vi ska göra nu, vi kommer att jobba med uppgifter som finns i boken. På sidan, om jag tittar på igen här. Uppgifterna, de ska finnas på sidan 10 kanske. Jag ska kolla, dubbelkolla här. Då uppgifter börjar från sidan 10. Uppgift 1 som handlar bara om användning av grundläggande kommando. Tack för idag.